Nu ska jag visa hur man kan använda Geek Tool för att visa outputen från ett skript på skärmen. Vi börjar med att leta upp Geek Tool. Här hade vi det. Ladda ner det. Man ska inte bli orolig för att den pratar om Snow Leopard. Så gömmer vi Safari. Går till nedladdningsmappen. Där har vi det. Och det räcker att köra det härifrån, men man kan naturligtvis lägga det i programmappen om man vill. Ja då, vi litar på detta. Och så slår vi på det. För att Geek Tool ska fungera så måste man dra, i det här fallet Kjell, ut på en tom bit av skrivbordet. Man kan inte dra och släppa över fönster. Man gör det så stort som man tror man behöver, och det här kan man flytta och ändra i efterhand. Sen ska vi tala om vad det är för kommando, och jag brukar använda hela pathen. Networkinfo.so och bara 30 sekund. Där har det redan kommit output, men den ser ju lite konstig ut. Jag vill gärna att de här kolumnrubrikerna ska fungera. Så då väljer jag typsnitt som är monospace, det vill säga att alla tecken är lika breda. Menlo brukar vara bra. Och sen tycker jag om att göra det med vit som basfärg. Så. Kanske ska flytta det lite grann. Nej, det kan få vara det. Så, nu har jag ett skript vars output visas på skrivbordet. Det kommer att uppdateras var 30 sekund. Och för att testa detta så kan vi slå på ett nätverk. Titta, pang. Ja, vi litar på det här. Och där såg jag genast att vi fick värden för nätverket, att jag ser att basstationen har förändrats sedan jag körde skriptet senast, vilket var 12 minuter sedan. Här kan också vara värt att notera att ska man ha skript på skrivbordet så är det bra att ha en enfärgad bakgrund på det här viset. Och sen kan man modulera med storlek och så vidare.